Vi har nu äntligen kommit fram till det ögonblick då vi ska få börja skriva lite expressapplikationer, eller? Är det inte dags? Ja det är det väl onekligen. Och, eh, det här blir ju ett spännande möte. för Det här upplägget kan jag garantera att ni alla har sett tidigare. Och Det här hittar man inte om man börjar leta efter information egentligen runt omkring hur man normalt skriver Expressapplikationer. Vi kommer att göra det på lite annorlunda sätt, ett annorlunda bättre sätt såklart. Och äh, det betyder att det här som vi kommer att titta på nu är någonting du har äh, skruvat ihop själv? Äh, ja, men i, inte liksom ute helt och hållet äh, egna tankar, utan det här bygger ju på erfarenheter från hur många andra ramverk fungerar. Så det är inte bara liksom någonting som är påhittat på det sättet, utan eh, Expressapplikationer de kan man skriva på jättemånga olika sätt. Man kan organisera sin kod på ännu fler sätt. Eh, och Det vi ska titta på det är vårt sätt att organisera kod så som vi kommer att göra det i den här kursen. Eh, och Varför detta lite annorlunda sätt? Ja, Det är bara för att det inte är annorlunda. Eftersom det här sättet att organisera sin kod när man skriver webbapplikationer på serversidan Det är ett vanligt sätt att organisera sin kod i många andra ramverk. Så vi har plockat russinen ur kakorna och pusslat ihop det där till någonting som fungerar på ett mycket bra sätt i Express. En, en, en vis man sa en gång, till, till mig att när man tar sig an ett nytt ramverk så, så bör man omfamna ramverket och eh, koda på det sätt som, som ramverket föreskriver. Eh, kommer vi ändå hålla oss inom de ramarna här? Ja, vi har ju ett ramverk, så vi har ju inga andra ramar att hålla oss till. Men till skillnad från väldigt många andra ramverk som finns så är ju Expressramverket väldigt, väldigt löst egentligen. Och man kan alltså skriva dem på väldigt många olika sätt. Men stark rekommendation är ju att man alltid ska omfamna ramverket eh, som man jobbar med, som man inte tvingar på sin så säga, kodstil på ramverket. Nu är, ligger ju lite egentligen i Express natur att man kan göra det en viss utsträckning. Och det är därför som vi har bestämt att så här skriver vi koden i den här kursen. Så det är så här som vi organiserar eh, koden i den här kursen när vi jobbar med Express. Varför det då? Jo, det är bra för dig. Mm. Men det är väl dags att dyka in, kanske? Ja. Och hur ska vi närma oss det här då? Jo, genom ett exempel såklart. Så... Vilket exempel då? Vi får väl börja med att introducera en väldigt enkel applikation. Det finns ingenting som hindrar att man skulle kunna göra den där helt och hållet ute på klienten. Men nu är det, det här handlar det ju om serverprogrammering. Så när vi klickar på knappen sänd här i vårt formulär, för det är såklart ett formulär här, så kommer det att postas från klienten till servern. Um, hade vi bara gjort det här på klientsidan, då hade det ju rätt uh, med att vi hade kopplat någon typ av händelsehanterare till den här formuläret. Submit-händelsen till exempel, och sen så hade vi kunnat göra det som behöver göras på klientsidan. Men nu ska vi se till så att vi på servicesidan genererar upp den html som vi vill att klienten ska visa upp. Vi ska alltså skapa en SSR-applikation, server-side Rendered, som SSR står för. Så all tillverkning så att säga av html sker på servern och från servern skickas det över till klienten. Så gången med det här är ju såklart då att vi går till en URL som i slutändan kommer leda till att den här formuläret presenteras. Vi kan fylla i det här formuläret med ett namn och klicka därefter på Sänd och tillbaka från servern så får vi i det här fallet ett välkomstmeddelande som innehåller då namnet som man fyller i textfältet då i formuläret som vi postade. Det är det som själva dynamiken består i av här. Vi kan ju inte hårdkoda in namnet såklart på serversidan, utan det måste vi ta emot via formuläret. Vi kan inte veta vilken veckodag det är som formuläret postas, utan det måste också finnas en viss dynamik i det här. Och allting det där, det löser vi på servicesidan. Mm. Ska vi, vi kan väl titta på hur den ser ut, den här applikationen, om vi... Om vi exekverar den helt enkelt, bara för, för att se. Och då tycker jag att man ska notera specifikt, nu går det här väldigt snabbt, vi kör ju det här på localhost, jag har satt upp en egen utvecklingsserver, vi kommer att titta på det. Men eh, observera här att det här är ju inte en single page application, det här är en SSR, någonting som kör på servern så att vi kommer att få en sidomladdning här. Men jag kan väl skriva här då, Johan är väl lämpligt att jag skriver, och så trycker jag på send så tittar ni på den där lilla eh, eh, omladdningsknappen här så har jag stängt av min server så att den kraschade. Eh, eh, det kan vi väl lätt eh, fixa till eh, genom att köra igång eh, den där. Det ska vi också titta på hur man gör, så jag gör det vid sidan just nu. Eh, så ska vi backa tillbaka till den här och köra den igen. Så då skriver vi Johan och så tittar ni på den där pilen där uppe och då såg ni att den blinkade till lite snabbt. Eh, det postades till servern och vi fick ett, androp, eller ett svar tillbaka, en uh, respons tillbaka. Och i den här så står det då Johan, this wonderful Thursday. Vi skulle väl också kunna, <coughs> om vi vill, uh, göra det uh, extra tydligt, ta upp uh, nätverksfliken. Uh, och då gör jag en hel sidomladdning här. Då ser vi att vi får med oss en, en massa saker här. Uh, vi kan väl rensa den så vi har den uh, sådär. Och sen skriver vi Mats här nu då trycker på sänd och då så ser vi att här har det då skett en eh, eh, postning till, eh, till servern och vi har fått ett svar tillbaka. Vi kan gå in och titta på svaret nu är det rätt smått här men vi kan gå in och titta på svaret och vi ser att vi har fått en hel eh, applikation tillbaka eh, och här någonstans så står det då welcome Mats. Eh, och. Eh, ja. Så att det kan ju vara lite vettigt att kunna gå in här och titta också vad som händer när vi kör våra applikationer. Mm. Men det här är ju en väldigt enkel applikation såklart. Um, och um, om vi tittar lite på egentligen hur vi hittills då i tidigare inspelningar har, har närmat oss det här, nämligen att göra saker och ting fast utan hjälp av Expressen. så till och med den här lilla applikationen har nog blivit rätt så omfattande att skriva utan hjälp av Express. Så vi tar ju Express till hjälp här nu då. Och Express, om man bara tar det rakt upp och ner som det är, så erbjuder det alldeles för många olika sätt som vi kan skriva applikationer på egentligen. Så därför så har ju vi bestämt oss för att det här upplägget passar bra. Det här kan vi växa i. Det här hjälper oss när vi kommer att kunna skala våra upp applikationer. Det här är ett upplägg som fungerar oavsett om det här är en webbapplikation vi skriver, som i det här fallet som det här exemplet berör, eller en webbtjänst. Det spelar ingen roll egentligen. Mm. Eh, Webbtjänsten, då har vi såklart inga vyer, men, men i övrigt så kan vi då ha samma upplägg. Och vad är det då för upplägg som vi som jobbar med? Kan vi börja med att titta lite på, på de här lådorna som det står Client Routes, controller, Views, lite överkryssat där också, Models och Database. Eh, men de två stora lådorna här, det är ju såklart lådorna som representerar klienten och servern. För en applikation den är ju ingenting egentligen utan att du blandar in klienten. Men i det här fallet så kommer huvuddelen av koden att exekveras på servern. Såklart så kommer det på klienten i vanlig ordning att finnas HTML och CSS och kanske någon liten JavaScript-snurra som hjälper till att fixa till de sista grejerna ute på klienten. Men merparten av vad det är för någonting som händer i applikationen. Det händer i den här gröna lådan som symboliserar servern. Och den gröna lådan, här servern, där har vi då med hjälp av vår Express-ramverk, eh, får vi ju hjälp att tolka den HTTP-requesten som kommer in ifrån klienten som är det första steget egentligen som, som inträffar eh, när vi tar och postar det här formuläret som, som vi skrev in Mats respektive Johan i tidigare här. Ehm, och ramverket hjälper, ju oss att, hjälper till med, med att tolka själva HTTP-requesten som kommer in och översätter det och skapar objekt som gör att det är blir enkelt för oss att hantera. Då. Ehm, och det första som, som vi möts av här nu då, det, det är av ja, vi måste kunna tolka den här förfrågan som kommer in. Vilken URL är det som egentligen som används i samband med förfrågan? Vilken route är det som, som vi behöver behandla? Och beroende på vilken route det är då, så är det ju olika kodavsnitt i vår applikation som ska eh, exekveras. Och vilket kodavsnitt det är som kommer att exekveras då? Ja, det definieras av en controller egentligen. Och controllerns roll i det här fallet det är att ta emot och bearbeta då den här förfrågan som kommer in och baserat på vad förfrågan innehåller, eh, producerar ett svar. Eh, och beroende på hur det där svaret ska se ut så kanske en eller annan vy kommer att väljas ut. Eh, som, som, man, som hjälper då till att, att skapa den här html som i sista steget via en HTTP-respons såklart då skickas tillbaka till klienten som i sin tur renderar den här och, och CSS också för den delen, om det är det som, som skickas med också i, i svaret. Och, och de där då, röda kryssen där på modell, och database, det betyder inte att det där får vi inte använda på servern, utan det, i det här fallet ska vi tolka det som att det där tar vi lite senare, när vi har behovet av att också persistent spara undan data på, på servern. Ja, för jag menar, vi kommer ju såklart att skapa applikationer som måste tåla att vi bryter strömmen så att säga, mm. till vår server eller våra servrar. Och sen när vi startar upp servrarna igen så ska de ju komma ihåg allt data som de har valt att spara undan. Det vill säga vi ska spara det persistent som Johan sa här. Eh, och... Men det är inget som vi kommer att börja med här i inledningen, men vi kommer att göra det snart nog. Mm. Eh, och för, för att det ska bli enkelt att hantera den här databasen så, så bygger man modeller av datat som man sparar undan. Men det kommer vi till. Mm. Och en av de stora USParna, eh, eller unique selling points här för att ha en serverapplikation, det är ju just det här som vi har kryssat över här, att kunna persistent spara data. För att, Visst, vi kan spara data i klienten som vi har säkert tittat på eh, i till exempel local storage eh, eller, eller någon databas i klienten. Problemet är ju att den där blir ju knuten till den specifika enheten som användaren sitter på, byter användaren enhet, sätter sig vid sin dator så har man helt plötsligt inte tillgång till den data man hade på sin telefon tidigare. Det är ju där servern kommer in och kunna vara den här eh, persistenta lagringsytan för våra applikationer så att vi kan, oavsett vilken enhet vi sitter på, vad vi än loggar in så har vi alltid tillgång till vår data. Men vi skjuter på det lite. Vi kan bara säga att det här kommer vara i första kontakt med ett designmönster som brukar benämnas som MVC. Det här är inte riktigt MVC. Egentligen då alltså, men eh, det ligger tillräckligt nära för att vi kan sätta den etiketten på den. Där M står för model, så eh, V såklart för views och C står för controllers. Eh, vi, det är på det här viset vi kommer att organisera vår kod. och Namnet på de här olika lådorna då, de kommer vi dessutom då att känna igen då i den här katalogstrukturen. För, oj! Det kommer bli rätt så många filer som är tvungen att skapa för att få snurr på en webbapplikation. Och Då måste vi organisera dem där såklart på ett lämpligt vis. Och varför då inte skapa kataloger som heter Routes, som heter Controllers, som heter Models, som heter Views? Ehm. Och Det är precis just det vi kommer att göra också. Så här ser det ut då. Mm. Oh, många filer. Många filer, ja. Ehh, Och endast det här, strukturen, den övergripande strukturen kommer den på något sätt att ändras beroende på vad vi skriver för applikationer. Nej, det kommer vi inte att göra. Webbapplikationerna kommer ju definitivt se ut så här. Det kommer att tillkomma fler controllers, det kommer att tillkomma fler routes, det kommer att tillkomma fler views, Men det kommer att finnas controllers, det kommer att finnas routes, det kommer att finnas views. Och sen så, ja, här finns det ju inga Models, den var ju överkryssad. Men den kommer ju också att finnas då, så fort som vi blandar in en databas, såklart. Och tittar vi bortom den här kursen så kanske det behövs att organiseras på ytterligare sätt. Man inför olika typer av services till exempel. Okej, okay, då lägger man till en katalog här under source som just heter services i så fall. Så det här är en struktur som faktiskt är the final directory Structure. Det kommer inte att förändras på något sätt, utan den här är tillräckligt generell, och tillräckligt bra, tillräckligt enkel för att vi ska kunna använda den i den här kursen, och kurser. Hur gör du när du börjar? du? Nu ska jag göra ett nytt projekt. Då sätter jag mig här och så börjar jag skapa en public katalog, jag skapar en CSS-katalog, jag lägger in en style eller hur, hur, hur går du tillväga? Ja, jag kopierar den senaste projektet som jag jobbade med och sen tar jag bort allting som, som... Alltså Oftast har jag en home controller, oftast har jag någon home router, oftast har jag någon home view av någon, något slag. Så de kanske jag behåller, men allting annat tar jag bort. Mm. Eh, och sen behåller jag de här grejerna som, som är gemensamma, eh, som jag alltid vill ha i, i alla mina projekt egentligen. Eh, oftast så har jag på något sätt faktiskt. Nu finns det ju, om vi ska gå bara rakt uppifrån och ner här, så börjar vi ju med, med en katalog som heter datavis Det har ju ingenting som helst att göra egentligen med Express, så varför finns den med här? Ja, det baggar rätt ofta. Och då vill jag liksom spara undan alla debagginställningar och det kan man ju skapa de inställningar och lagra dem i launch.json, så det är det därför den finns med här i den här strukturen. För jag tycker den är viktig. Mm. Eh, Node modules finns ju alltid med där också. Så ser vi att den är lite gråmarkerad också. Och det är, ska den ju vara, för man får ju inte glömma bort att även när vi jobbar med den här typen av projekt så måste det ju finnas en Gittig nore som vi kommer till lite längre ner. Eh, men för att man överhuvudtaget ska kunna exekvera eh, den här applikationen så måste man köra npm install Och det visar ju med att Node Modules finns med här. Publickatalogen. Eller var det något annat? Nej, men nej, ja, jag funderar, ska vi titta på den här vyn eller ska vi gå över och titta hur det ser ut i Visual Studio Code? Ja, vi kan köra igenom de här. Så vi kör vi igenom här så kan vi titta sen. Publickatalogen, den... Ja, precis. Vad är, vad är det för någonting? Ja Det är här vi hittar de statiska filerna som, som ska skickas med vår, vår Express. eller ja, När Express gör sitt jobb att skicka över saker och ting till klienten. Menar, då vill vi kanske ha för våra vyer, styles, gemensamma CSS-regler. Vi vill kanske ha vår den här färva-ikon och vi vill ha den här robots.txt. Vi vill ha eh, JavaScript som ska exekveras på klienten, inte på servern. Då lägger man dem i public och sen så hamnar de så att säga, i roten på applikationen. Sen kommer vi till svårighetskatalogen och det känner vi igen från tidigare projekttyper som vi har jobbat med. Så, ja, och det fortsätter vi även när vi jobbar med webbapplikationer och expressapplikationer. Det är rätt vanligt, alltså om man nu tittar på hur det där görs på många andra i många andra strukturer så läggs innehållet i sourcekatalogen direkt i roten på projektet. Men vi tycker att det blir så stökigt att ha det på det viset så därför så behåller vi ju vår sourcekatalog här. Och sourcekatalogen, ja, där hittar vi ju de här blocken som vi hade på den tidigare bilden som controller, som routes, som views. Vi har inte längre någon app.js, vi har inte längre någon index.js, utan vi har ju här av pedagogiska skäl eh, mer eller mindre valt att kalla den här server.js, för då vet man det att när man anropar eh, den här filen för att köra igång det, då är, startar man faktiskt en server och ingenting annat. Och app, det är mer de här som vi började inleda med när vi kör någon enkel konsolapplikation och sådär. Och index.js, ja, då fokuserar vi på, på klientapplikationer. Mm. Eh, utan att gå in närmare på vad det är som finns är under Controllers, Routes och Views, så hoppar vi vidare här och nu är vi tillbaka då i roten på applikationen där vi hittar en skräddurs med filer som vi, många av dem känner igen som eslintrc.json. Såklart ska vi ta och, och linta vår kod då och vi ska förhålla oss till, till den här kodstilen som vi är vana vid även när vi skriver den här typen av applikationer. Det finns äh, Git Ignore här också. Jätteviktigt att ha med den, för vi vill aldrig, aldrig ha med Node Modules upp i vår versionshantering. Och inte och, heller den här NV-filen som vi ser i utgåad ja. miljövariablen, Vi kommer till den strax. Japp. Ehm, och sen så hittar vi package-filerna. Ehm, package.json, JSON och package lock också. Ehm, det ser ju ut som du brukar göra, bortsett från att det finns lite nya saker här. Som Johan var inne på här nu, då, så, så har vi något som heter .env. Här, och sen så har vi något som heter .example.env. Eh, ja, license också, det vet jag inte om jag... det brukar vara med eller inte. Men i det här fallet finns den med i alla fall. Eh, men det är i princip den här strukturen som vi kommer använda i alla exempel också, Om ni ska använda när ni tar och jobbar med uppgifterna i den här kursen. Mm. Då kan vi väl bara ta en titt vad på... Här, hur... jag tänkte där, vad är den här, tänkte det, vad är den här filen för någonting, Johan? Ja, exakt, vi kan väl komma in på det lite. Det är ju ofta som så när vi sitter och utvecklar att vi behöver tillhandahålla hemligheter på olika sätt. Hemligheter eller konfigurationsvariabler av, av, på olika sätt. Eh, de här skulle vi kunna tänka oss att vi skickar in till vår applikation när vi startar den som någon form av argument och hanterar den den vägen. Eh, men eh, då finns det ett inbyggt sätt och då brukar man prata om miljövariabler, alltså variabler som är satta i den miljö i vilken den här applikationen exekverar. Och När vi nu sitter och utvecklar lokalt, då sitter vi i vår lokala miljö på vår lokala dator. Och Vi kan väl ta exemplet med en databas till exempel. Det kanske är som så att man har någon eh, autentiseringsuppgifter för att ta sig in i den här databasen, någon form av lösenord, någon hemlighet. Eh, och Den här databasen den kan ju innehålla skarp kunddata och den ligger då i en produktionsmiljö någonstans. Jag som, som juniorutvecklare här, jag kanske inte ska ha autentiseringsuppgifterna till den här skarpa kunddatabasen på min lokala dator. Det finns ju flera anledningar till det. Ett, Det kanske är som så att jag inte ens ska ha access till den här skarpa kunddatan överhuvudtaget så att, man, så att jag på något sätt kan gå in och snoka den här datan. Det kanske är ett fåtal personer som ska ha tillgång till den datan. Det kan vara som så att, jag menar, har vi hundratals utvecklare som sitter i ett projekt det finns ju alltid en risk att någon av de här utvecklarnas datorer eh, blir eh, hackad på något sätt, får någon spionprogramvara, keylogger eller någonting installerat som gör att man kommer åt den här eh, uppgifterna till databasen och sen då kan ansluta mot databasen. Då är det mycket bättre att jag har på min dator en uppsättning lösenord och användarnamn mot databasen som går mot min lokala databas där jag har min testdata. Skulle det där komma ut, ah, det är ingen större fara. Och då behöver vi ju hantera det på, här på något sätt. Vi kan inte, skulle jag knappa in den här lösenordet direkt i, i källkoden så skulle det bli väldigt stökigt. För då måste jag komma ihåg att ta bort det här lösenordet varje gång jag ska göra en commit till servern så att inte mitt lösenord hamnar på servern. Eh, och så måste den som sen driftsätter det här så småningom gå in i källkoden vid driftsättningen och slå in det skarpa lösenordet så det blir väldigt svårt att hantera det på det sättet. Och då hanterar man det med så kallade miljövariabler. Och det är väl inte så svårt Mats? Du har, när, när man laddar ner det här exempelprojektet, den här env filen som ni ser, den är ju utgråad. Så precis som Node Modules så kommer inte den här env filen att finnas när ni laddar ner det här projektet. Det är därför Mats då har lagt in en fil som heter example.env. Och då kan vi ta den här exempelfilen eh, och faktiskt, jag tar bort den här env eh, från början. För så, så här ser det faktiskt ut när ni kommer in. Att då finns bara eh, den här exempelfilen. Här har du tydligt skrivit att observera att M-filer, de ska vi aldrig trycka upp i en versionshantering, för de här kan ju innehålla känslig data och, och gör det ofta. Eh, det är viktigt, viktigt att vi har i vår Git Ignore sett till att M-filer inte, inte trycks upp i versionshanteringen. Sen ser vi, vad är det här då? Jo, här står det, eh, och jag börjar med att faktiskt göra som så här, att jag döper om den här filen, tar bort exempel så den bara heter .env. Sådär, då får vi lite trevligare färgkodning här också. Ehm, port, ja det är ju som så att de här applikationerna vi kör igång i Node, de kommer ju att starta på en port på vår lokala maskin. Precis som när vi kanske har kört en utvecklingsmiljö för våra <coughs> klientapplikationer så startar det på en port. Då startar igång en webbserver på vår lokala maskin, samma sak händer här. Ehm, då behöver vi ange ett portnummer och det är ganska bra att kunna sätta det här till olika. Vi skulle kunna hårdkoda in det här till någonting. Problemet är att man kanske har flera projekt igång på sin dator och då kommer de här portarna att krocka. Man kan alltså inte köra två stycken servrar på samma port. En vanlig port brukar vara 80-80, det kan vara 8888, det kan vara 3000, det kan vara 5000. Ja. så Här väljer vi någonting. Vi, vi väljer ofta någonting, nu kommer jag inte ihåg var gränsen går, men det är någonstans vi... 1500-2000 någonstans. Man vill ligga ö, lite på de högre, högre numren där, för att de är inte så känsliga. Det kan finnas interna saker i, i, i datorn som ligger på de lägre numren. <kör> Och sen ska vi sätta en base URL. Den här kommer vi att komma fram till senare. Det handlar lite om hur vi driftsätter våra applikationer. Men som det är nu så kan vi ta bort den, eller så kan vi helt enkelt bara välja att skriva ett slash, att vi vill driftsätta det här i, i, i roten på vår, eh, vår server nu då. Sen sparar vi den här. Just nu är det här en väldigt, väldigt enkel environment-fil. När vi kommer lite längre fram då kommer vi att hitta saker som hur vi ansluter mot databas, hur vi ansluter mot externa api vi kommer att hitta hemlighet eller nycklar när vi ska skapa sessioner mellan klient och server. Så Den här kommer att fyllas på med saker allt eftersom kursen går. Men nu i början är den ganska enkel. Jaha, det var MV-filen va? Eh, så det här måste vi se till och, och det blev väldigt, hade inte jag haft den här MV-filen nu? Vi kan väl... Example.env, sådär. Och sen så, så väljer vi att köra igång den här applikationen, MPN Rundev, det här kommer vi att titta på i PackageJson, men om jag försöker köra den här nu, då får vi ut ett väldigt pedagogiskt meddelande som säger att .env not found här. Så mm. då, då får vi tipset att vi kanske borde ha en sån där. Eh, kör jag kör det här nu så kommer vi se att nu spinner den igång en server. Och vi får en, eh, ett information här, server running at localhost 8080. Och då kan vi trycka på eh, command eller kontroll och klicka på den där. Och det som händer då är att den här ja, applikationen kommer upp här, precis så som vi såg tidigare. Vad vill vi titta mer på? Ska vi kika lite package ja, kanske jason vi... kanske? Eller vi kan gå uppifrån ja, och ner vi vill... kanske? Ja, gör som du vill. Det, det är ingen skillnad. Den där ser ju ut som den gör i, i alla projekt som vi har jobbat ja. med under utbildningen. Mm. Git Ignore. Det är inga konstigheter. det är ingen ändring på den heller faktiskt, utan den ser Nej. exakt på samma sätt. Här finns ju sätt. rätt så mycket. Och här kan man ju använda till exempel någon av de här... Eh verktygen för att skapa de här, om man inte, mm. som man ofta gör är det, det viktigaste är att det finns en där som, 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 liksom, som exkluderar Node Modules, som exkluderar env ja. filer för de, Vi vill definitivt inte ha upp dem på, i vårt fall, GitLab. Ja. Och det kan man ju tänka sig, om vi går in i den här, så ser vi att oj, här fanns det lite paket <går> installerade. Ja, och du, då ska vi det. se att vi har inte så mycket paketen då. Och går man in i ett sånt Nej. paket så kan man se att det finns, alltså det, det här, det bygger på, det är paket i paket i paket i paket och, och mm. det är ganska mycket data i den här. Det här vill vi definitivt inte ha upp på GitLab. Nej, så är det. Licensfil bara, ja, ja. kan man ju hitta ibland som du sa. Nodemon.json, det här är ju, vi kommer att se det i Package.json, men Nodemon är den här servern som spinner igång och håller vår applikation igång och även startar om den om vi gör en förändring i någon fil. Och vilka filer är de det där den här lyssnar här på? Ja. Det är de där som står där med de filändelserna. Precis, så gör vi en förändring i ett HTML-fil, en CSS-fil, en JS-fil eller en, en, JS mm. en JSON-fil, då kommer node att upptäcka det här och så kommer den att ladda om eh, applikationen åt oss automatiskt så att vi slipper stänga av och Men, starta om den. Mm. Men den, den pratar inte med någon klient som ligger och lyssnar? Så har man är det utan den startar bara om serven, så att säga. Du är fortfarande tvungen att ladda om på klienten för att se de förändringarna. Och sen mm. kanske den mest intressanta, PackageJSON. Mm. Um, finns några saker att notera, Type Module kör vi med, även på mm. servern. Uh, vi talar om och pekar ut, vilken är vår startfil, source-server.js. Mm. Vi har ett antal skript här och det är de vi, vi kan köra, vi kan köra en MPN start. Då ser vi att då kommer vi köra igång Node mot den här servern JS. Det ska vi dock bara göra i produktionsmiljön här. Det ska vi inte göra när vi sitter och utvecklar, för då får vi inte med oss den här NV-filen vi, där vi har våra miljövariabler. Så då kommer vi att få ett litet problem här om vi försöker köra npm mm. Start utan att ha, ha det satt på annat sätt kommit när vi kommer till produktionssättning. Sen. Här då, DevMats. Här var det ja. mycket skrivet. Ja, yep. Det här använder vi oss av NodeMon, som står väl för Node Monitor eller någonting sånt där i den där stilen. Eh, och, så, och den har ju på... Oss, där kan vi skicka med lite flaggor egentligen. Men de som står där, Inspect och så vidare, det är, Inspect det har att göra med att vi ska få ja, lite bättre service i samband med debugging. Och det är väl kanske det vi vill se då när vi håller på och utvecklar såklart. Sen så har vi en, en, en ny växel här som heter då minus minus env minus file där. Eh, säger jag faktiskt Johan att det är en bugg i den här packet för den här minus minus env-file. Den måste man ha Node version 20.6 eller senare. Eh, mm. Så det där är en rätt så ny sak. Men eh, det får jag ta och fixa till i exemplet här sen. Ja, lägga sen, till så att såklart, det, det är ett krav på det. Ja, ja det är ett krav. Så här, för annars, kommer det här aldrig att funka. Mm. Eh, om man nu har Node18 eller någonting sånt där installerat. Eh, sen har vi då vad det som ska köras igång när vi kör det då. Det är kommandot eller det skriptet. Ja, det är ju som vanligt då. Source då, slash server.js i det här fallet. Och sen så hittar vi de vanliga lint-kommandorna här. Mm. Lintar ska vi göra fortfarande. Licens. Private, true, vet jag inte ja. vad den gör. Det är ju inte tänkt att det... Ja. Ja, ja. Vi ska inte gå in på alla detaljer. <laughs> Nej. Eller ska vi det? Ja, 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 vet vi. Jag, kan, jag vet inte vad den... Jag tolkar det som Nej, att kom det att projektet borde vara private. <laughs> alltså i, typ på GitLab, att det är någonting som ja. inte ska vara publik. Den här skulle kunna vara public. Men jag vet inte vad private betyder. Jag måste läsa på det i så fall. Dependencies vet vi däremot vad det betyder. Det är ju de här beroendena som den här applikationen nu kommer att ha i sin driftsmiljö. Det vill säga, när den här applikationen körs skarpt, vad behöver den här applikationen för att kunna exekvera då? Och DateFNS här, jag misstänker att det här är något paket du använder för att kunna lättare hantera det här med datum. Vi såg att den skulle skriva ut eh, torsdag då, eh, till exempel. Och inte bara vilket datum det är. Så att jag... Misstänker, och du får rätta mig om jag har fel, att den har någonting med det att så göra. Så är det definitivt, ja. Sen så ser så, vi då... Sen hittar vi EGS -E och det är själva vybotten som vi använder oss av för att generera upp den här HTMLen som ska skickas över till klienten så att webbläsaren kan rendera ut det som behöver renderas ut. Och själva Express, okej, okay, det är 4.18.2 i versionen. Det har varit version 4 i jag vet inte hur många år som helst. Mm. Vi får väl se när de tar steget över till, till version 5. Det var stora nyheter för ett, ja, ett par, tre år sedan. Jag kommer inte ihåg exakt. När de släppte Express 5 i alfa-versionen. Det har inte kommit någonting efter alfa-versionen tyvärr. Mm. Så vi får väl se när det, när det händer. Um. Sen så finns det någonting här som heter Express EGS Layouts. och Det har att göra lite med hur um, man kan hantera de olika vyerna egentligen. Um, och eftersom... Jag upplever nämligen att det är bra att ha en sån här layoutfil. Och det är väldigt, väldigt vanligt att det finns i andra ramverk. Um, så var bra att det fanns ett paket som man kunde få till den funktionaliteten även när vi kör Express ihop med, med EJS. Då. Eh, och sen så jättebra namn på någonting som, som är egentligen för, för en väldigt, väldigt enkel loggning. Morgan heter den. Eh, mm. Den ekar ut på, eh, på servern, så att säga, i terminalfönstret här, de förfrågningarna som kommer in. Mm -hmm. så, så vi kan, kan se att nu... Det. Så ah, man ja. kan säga att aha, nu kom det in en förfrågning här och okej, okay, nu blev det en 400 tillbaka eller 404 eller en 500 eller någonting sånt där. Då kan man se det. Vi ska titta lite mer på det här hur man kan implementera och ta hand om loggningen på ett lite mer avancerat sätt. Men det är good enough så här i början i alla fall. Mm. Och värt att notera här är också att det här är ju dagens versionsnummer på, på, på de här ja. paketen och det här kan ju såklart förändras. Så att... Det skulle till och med kunna vara som så att när ni drar ner det här exempelpaketet så småningom kanske vi har lagt till något paket av någon anledning. Mm. Men det här är i alla fall en grundstruktur. Sen kommer vi till Dev Dependencies. Det är också Dependencies, men de här beroendena i vår applikation, det är sådant som vi behöver under utveckling. Det här är alltså inte beroenden som är tänkta att vara med i en produktionsmiljö. Och det kan man ju tycka, ja men då det spelar väl ingen roll, de kan väl vara där också. Ah, det, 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 det finns flera anledningar, men framför allt skulle jag ju säga att det handlar om, om prestanda och säkerhet. Eh, och och att, att ha ett antal paket, det finns alltid en risk när vi lägger till externa paket, att det, att det finns någon bugg i de här paketen på olika sätt som kan ställa till det. Och i en produktionsmiljö, står Mindre angreppsyte, desto min färre paket, desto enklare, eller mindre är riskerna i alla fall. Eh, och samma med prestanda. Om vi ändå inte <går> drar någon nytta av de här paketen i en produktionsmiljö, varför ska de läggas in och läsas in i minnet och, och sådär? där? Nej, det är bara onödigt. De här ska bara vara när vi sitter och utvecklar lokalt. Bra! Ja, men det var väl vad vi har i de här. Och sen har vi en readme också. Och den var eh, exemplariskt tom. Eh, nu var jag ironisk <laughs> här. Eh, ja, precis. <laughs> en readme tycker jag ni ska börja ta, ta, till va, ta för vana att ha i era projekt. Ha en readme med enkla instruktioner. Hur kommer jag igång med den här? Vad behöver jag göra? Till exempel, ah, men glöm inte att döpa om eh, example.env till env eh, och fylla i den. Hur startar jag så att man slipper gå in i Package Jason och leta upp hur man startar och så vidare. Hur kan jag linta det här? Ja, lite sådana där grejer skulle man kunna sig ha i den där. Jag har en bra grej där Johan, varför jag inte har skrivit någonting i den. För självklart är det ju som så att jag kommer lägga in länken till den här inspelningen där. Ja. och Det är ju svårt att göra innan vi har gjort inspelningen. Det var ju det, det. som var liksom grejen här. Mm. Mm. Det kom du på i stunden. Ja, det gjorde jag. <laughs> Definitivt. Mm, eh, så, vad, det, vad kommer näst, Mats? Jag ser att jag kan inte byta över till din skärm. Nämligen här, så. Nej, jaha, okej. Okay. Vad som kommer näst egentligen? Eh, då ska jag ta och flytta lite saker här så att du känner att du kan byta över. Eh, Ja, det är väl egentligen att titta lite närmare på vad som döljer sig i sourcekatalogen. För det som vi har pratat här om, det är ju liksom det som lullullet runt omkring Och då har vi väl kommit fram till att ja, det är inte så stora skillnader egentligen. Men när de stora skillnaderna, de händer ju i sourcekatalogen. Så vad är det för någonting som händer och sker i server.js egentligen? Routes, då? Vad är det för nåt? Hur hanterar vi det där? Och det här med controllers. Oj, vad jobbigt det här blir. Vi är uppe redan nu liksom med tre, fyra olika filer. För att inte tala om när vi kommer in i view så hänger det ihop med allting? Oj, lustig filändelse, EGS och så vidare, och så vidare, och så vidare. Så klart så måste vi prata mer på djupet om de här sakerna. Och det kommer vi att göra. Det tycker jag, men det tar vi i en annan inspelning.